Visste du att Europas näst äldsta kryptobolag finns här i Sverige? BTCX var Sveriges första bitcoinföretag och har växlat kryptovaluta sedan 2012. Med vår expresstjänst kan du blixtsnabbt köpa dina bitcoin genom att använda Swish. Eller så använder du standard BTCX och ditt bank-ID för att skapa konto och växla större belopp eller göra affärer mer frekvent. Du förvarar dina medel säkert hos oss och växlar tillbaka dina bitcoin till svenska kronor när du vill. Från att intresset väckts är det nu bara minuter från att handla, hålla och förvara ditt eget kryptoinnehav. GoBit AB och BTCX är registrerade hos Finansinspektionen och erbjuder alltid bästa tänkbara kundservice via mail och telefon. Hos BTCX handlar du alltid snabbt, säkert och enkelt. BT.CX, hela Sveriges väg till Bitcoin.